det har ju det. Jag skrev faktiskt för flera år sedan nu på första tisdagen om att vi är på väg mot ett modernt samhälle. Och det var ju innan hösten 15, alltså de nivåerna som flyktingnivåerna slog under ett antal år innan dess resulterade ju i att man fyllde på där det fanns möjligheter och sen så var på väg mot en kaosartad situation där vi skiljer oss nu. 1917 så beslutade riksdagen att införa subventioner för att bygga moduler och utanför bostadsmarknaden måste bygga tillfälliga moduler och man införde ett bruksvärdessystem också första gången. De modulerna stod kvar i Stockholmsparken 1965, en del av de lite flummade områden. Det vill säga, ställer upp moduler så kommer du aldrig av med dem om du skulle till politiken. Det är inte mäktigt. Jag har inte den förmågan att se till att bygga riktiga bostäder om du börjar i den änden så att säga. De kommer stå kvar, var övertygad om det. Och det är därför som vi måste reformera den svenska bostadsmarknaden, för att det är inte rimligt att bygga moduler åt alla de människorna som nu ska anpassas och liksom komma in i svenska samhället på ett bra sätt och få jobb och allt och gå i skolan. Så vi måste faktiskt, och det nu är det bråttom, så som man kan säga, det är väldigt, väldigt bråttom. Sen vet du att det finns några marknader som fungerar. Och det beror ju på att man reformerade bostadsrättsmarknaden och villamarknaden 1968. Så de blev befriade från politikens nedtryggande effekt. De reformerades och blev fria marknader i en större utsträckning än tidigare. Och de fungerar ju. Däremot är hyresmarknaden reglerat sen, kan man säga, sen 1942. Jag är 1917 egentligen. Och jag tycker att man har nu prövat det här med liksom, en politiskt reglerad bostadsmarknad. Det fungerar inte. Och, så att vi behöver pröva något annat. Och det handlar om, och jag tycker det är förslaget är bra här då, att man ska införa marknadsanpassade hyror, marknadshyror i nyproduktionen, men det räcker ju inte, utan måste ju faktiskt orka gå vidare i någon form för att liksom, skapa en helt väl fungerande bostadsmarknad. Och det måste bygga på privat ägande. Vi har ju prövat det här med att kommuner ska äga bostäder som får dåliga effekter på något sätt. Men säg att Täby har vi ju då avvecklat allmännyttan. Vi har bland annat sociala förtur i hela beståndet, både i bostadsrätter och i hyresrätter. Alldeles utmärkt. Vi har avvecklat de små utanförskapsområden som fanns för 20 år sedan. Och jag konstaterar att bygger vi upp stora modulområden nu, så är det en utveckling på fel håll. Och när vi vet att det tar 10 år att bygga från idé till färdig bostad i Stockholm, 10 år. Och för att lägga till en aspekt till, så handlar det om att vem ska betala hyrorna i nyproduktionen? En trea kanske, 14 000 i månaden, 15 000 i månaden. De människorna som har störst behov och som då har en helt enkelt resurs att betala, de har inte något kapital, de kan inte köpa sig in. De ska alltså betala de högsta hyrorna. Alltså det är riktigt illa. För ska vi bygga bort det problemet, bara i Täby, så kommer vi räkna om att vi måste bygga 6-800 bostäder och nyanlända på 5 år. Det är det kravet som staten har ställt på Täby kommun och ställt på alla andra 290 kommuner. Och vårt störst tryck är det på Stockholm, alltså vi ska ta emot 33% av nyanlända. Och sen har du då massor av vuxna barn som inte kommer ur hemma hos sina föräldrar för att de har ingenstans på väg. Alltså det är inte bara ett problem, utan det är många problem som är parallellt här som vi måste lösa. Och det krävs reformer, det krävs att stärka äganderätt. Den norska modellen måste man fundera på. Så det är kort och långt perspektiv måste man jobba med. Det korta perspektivet är att skatten måste göra sig omedelbart. Och det måste skattebefria uthyrning av bostäder i andra hand och delar bostad. Det skulle frigöra kanske 100 000 bostäder i Sverige på några år sedan. Det är det första du måste göra nu. Vi kan inte vänta på det, det måste ske omedelbart. På lång sikt måste det vara äganderätten och marknadsliberalism som gäller. Det är bara det som fungerar. Vi har prövat politisk styrning på bostadsmarknaden i 100 år. Och en sak vet vi, det funkar.
många som är inne på problemen. Det är en viktig aspekt är ju i bostadspolitiken, till skillnad från en del annat. Det finns ju ingen spark att dra i. Det finns inte ett jobbskattavdrag att införa. Det finns inte, man kan inte reformera socialförsäkringarna på det sättet. Men här är det då undantag små beslut om väldigt stora områden. Och det var väl en av lärdomarna från Sverige. Ju mer väldigt på, ju fler politiker man tittar på, desto fler byggproblem fanns. Det fanns ganska mycket byggande inom nästan alla områden. Och man hade också avhänt sig från politikens sida möjlighet att styra över detta. Utan man hade Naturvårdsverket bedöma vad finns det på skyddad natur och hur mycket strand man ska skydda. Och när man vill ändra på det så får man så frågar man Naturvårdsverket och då hittar de ännu mest annat som man ska skydda. Eller det finns ytor med friluftsliv och så. Hela systemet är uppbyggt kring att begränsa byggande. Och då blir det det här, då är det så också tror att det inte handlar om konflikter mellan partierna främst, men det är att det är så många områden så komplicerat. Det finns ju såklart enklare lösningar också som man kan hitta, men det här helhetsgreppet som vi började med, som vi är ganska otacksamt om, det är ganska många, vi pratade om olika avvägningar här, det är ju klart att man vill aldrig ha en god miljö och friluftsliv och man vill skydda kulturmiljön och sådär. De avvägningarna att jobba göra, så att det är bostäder. Men det är också så att det att göra det finns inga naturliga arenor där vi prioriterar bostäder. Utan det ligger på andra hela tiden. Så blir det ett väldigt stort system att reformera och komma till en tid. Och därför så det finns många intressanta förslagen är intressanta, även om det finns invändningar också, men såklart det är ju ett axplock av väldigt många saker som kan göras. Och så, om man ska jämföra som ett exempel reformen av den tyska arbetsmarknaden, men man har gått från att få kanske den sämst fungerande arbetsmarknaden till den bäst fungerande. Så är det alltid, när man tittar på det så är det väldigt svårt att se vilka reformer som fungerar, vilka reformer som leder till det här. Utan då är det ett stort batteri av reformer på egentligen alla områden. Man gick på de områden som tittade. Plus då att man ändrade hela dynamiken på arbetsmarknaden. Genom att ändra incitament för aktörer, man ändrar det maktförhållanden. Det är det som behöver göras även på bostadsmarknaden. Det är inte svårt att peka på enskilda reformer som funkar, det är svårt att veta. Eftersom det är så mycket som inte fungerar så är det svårt att veta exakt vilken effekt en eller reform som vi får göra. Lena, apropå reformer. Är det några reformer du ser uppenbart skulle behövas ytterligare utöver dessa förslag? Är det något av dessa förslag du skulle vilja ta med dig in i Socialdemokraternas arbetsgrupp? Alltså, några av de här förslagen som är lagda och som vi skulle kunna lägga under rubriken utbudsorienterade, de finns i debatten och de är bra. Alltså, tanken om att inom så att säga befintliga områden använda översiktsplaneringen, tanken om att så att säga, göra något mot reavinstskatten uppenbart i den riktningen. Att göra något mot hyressättningssystemet finns i debatten. Och det är ju viktiga och viktiga åtgärder. Den punkt som inte finns i debatten som jag vill prisa faktiskt, det är faktiskt förslaget att titta på fastighetsavgiften och göra den i verkligheten i kommunal. Därför att det är klart från 17 att om man ska kunna bedriva politik så behövs det en intäktskälla. Och det faktum att man tog bort fastighetsskatten på det sätt som man gjorde, tog bort den viktigaste mjölkkossan för att vidta åtgärder inom den här sektorn. Nu är ju fastighetsskatten förbjuden i Sverige. Det får inte sägas inom någon politisk parti, så att Thomas håller med mig ifall det är. Men man kan kalla det något nytt, eller man kan lägga det på en ny nivå. Så att det är väl kanske ett konstruktivt förslag. Och om man skulle tänka sig att man gick den vägen, då skulle man ju kanske också kunna återinföra KBT som ju togs bort i samband med den stora bostadspolitiska överenskommelsen på 90-talet. Och där har man skapat en intäktskälla för att stötta hushållen. Men om man ska sortera lite i det här så skulle jag vilja säga att man tar på spaka. När man för en diskussion om bostadsbyggande och bostadspolitik så måste man sortera i två kategorier. Utbudsinriktade åtgärder och efterfrågestimulerande åtgärder. Och det som saknas i väldigt stor utsträckning i debatten är frågan om efterfrågan. För att om vi tänker oss att vi ska gå den vägen att vi ska avreglera produktionen, och det är inget särskilt stort steg. Därför att
Restriktionssystemet i alla ära, väldigt stor andel av hyrorna i nyproduktionen, de är ensamma hyror och serverade. Och där ligger på hyresnivåer på 2000-2500 kronor per kvadratmeter år. Det är ju alldeles självklart som Dave säger att resurssvaga grupper kan inte efterfråga det, utan det skulle tvärtom vara så att om vi skulle styra resurssvaga grupper i det boken, då skapar vi ett hyresproletariat. Det tror jag inte vill. Utan det riktiga för ekonomiskt svaga grupper är att komma över till det ägda boken. Det som är det ekonomiskt och mest gynnsamma boendet på sig. Och där har ju debatten en stor lucka, och där skulle jag vilja säga med en lite mjuk passning till Moderaterna. Jag är lite förvånad över att de borgerliga inte för borgerlig ägarpolitik inom den här sektorn. Vi har alltså situationen där 72% av befolkningen bor i ägda bostäder, men vi är ett land helt utan bostadsägarpolitik. Det är saknämnt, Niklas. Det borde ni ha fått med. Vi har grannland Norge som alltså valde den vägen i fullständig enighet mellan Arbeiderpartiet och Høyre efter kriget. Där man i ena fallet motiverade med självkostnadsprincipen och i andra fallet med ägarpolitiska argument. Man hittade olika argument för samma sak. Och så skapade man en maskin som fungerar, där den sociala integrationen, där klassresenärerna har mer gynnsamma förutsättningar här, tack vare subventionellt bosparande, tack vare startlån och en del andra institutionella och finansiella grejer. Vi saknar det helt i Sverige och det måste vi få. Och jag säger så här, med lite adress till alla de ekonomer som är förfasade för hushållens skuldsättning. Hur kan man förfasa sig över hushållens skuldsättning om det inte finns en föreställning om hushållen ska bygga upp eget kapital? Och då tänker man sig kanske att folk ska bo i hyresrätt. Men om jag bara tar den här siffran 700 000 bostäder, som det är oklart vem som egentligen sanktionerar, så skulle den kräva 2 500 miljarder i finansiering. 30% eget kapital, 70% som lånat. Vem tror att det ska kunna allokeras så mycket eget kapital i hyrda bostäder på den här kostnadsnivån och med de här riskerna? Jag skulle säga att tittar man på bostadsmarknaden idag så byggs det upp dolda risker inte i hushållssektorn utan i den kommersiella sektorn. Till och med i storstädernas pulserande ekonomi så är det så att den nyproducerade hyresrätten tenderar att bli en förlängning av hotellboendet, alltså bostäder med extremt hög omsättning. Och skulle vi nu börja styra in resurssvaga i det beståndet så förstår vem som helst att både banken och den som ska tillföra det egna kapitalet kommer att bli orolig. Vi behöver alltså en intelligent debatt. Om vi tittar på Martin Lindvall, för jag vet att han kommer att irritera på den här en viktig distinktion här nu. Vi behöver både en hyrd bostadssektor och en ägd. Men vi behöver en begåvad debatt om vilken roll olika upplåtelseformer spelar i en fungerande bostadsmarknad. Och då måste man se hyresrättens primära roll att fungera som ett smörjmedel för arbetsmarknaden. Nu Sverige kyrkan och nu kommer en del i min socialdemokratiska grupp att irriteras på mig. Men jag säger så här, det är en poäng med att hyrda bostäder, speciellt nyproducerade, ska vara dyra. Därför att då får vi hög omsättning. Får vi hög omsättning så kan Spotify-ingenjörerna snabbt få en bostad. Men om du ska bo länge i Stockholm så ska det finnas politik som gör att du kommer över till den ägda marknaden. För där kommer dina boendekostnader över tid att gå ner. Men om du kliver in i en hyresbostad så kommer de över tid att gå upp. Så det sägs ju alldeles klart att vi måste få över allmogen, den stora delen av befolkningen, till det ägda boendet. Och där saknar jag Moderaternas ambitioner att driva moderat politik. Ursäkta passningen. Men det finns en lucka där hela den borgerliga idédebatten som jag hoppas kan spottas igen. Och när jag träffar oss socialdemokrater andra så brukar jag säga ungefär samma sak fast med andra argument. Det finns ett behov av att ni återupplivar den idépolitiska tradition som ni har för den egna hemsrörelsen och den kooperativa idétraditionen. Så det finns även i Sverige möjlighet att skapa en svensk, ska säga, en sån här kompromiss mellan det röda och det blå laget. Och jag vet inte, nu har ni just det hur de har gjort. Där har ni hittat systemet och där hittar ni de politiska argumenten för att åstadkomma det som skulle kunna vara korrupta i den här debatten. Spännande, fick vi lite mer fick också. Tycker jag borde Risken är väl att det kommer ju inte att ske utan pekningar från staten, tror jag. Så att det är inte så att kommunerna kan göra vad de vill, utan det är väl fortsatt så att rikspolitiken har stort intresse av att styra kommunerna, fast kommunala självstyret finns.
Däremot tror jag att det finns andra saker som är, får mycket större effekter, och det är ju att nu ska Sverige kyrkan, jag tror alltså att man måste trycka upp till det kommunala planmonopolet. Därför att det är alldeles många påvar som lägger sig i saker, både bland tjänstemän och politiker, som fördröjer effekterna. Man bråkar om skarvar i fasaden, man bråkar om att det är för högt eller för lågt, eller man, det är för mycket, alla andra har för mycket inflytande på det som ska göras. Det är extrema processer i förankringar, och det kanske måste finnas naturligtvis, men alltså någonstans har ju det, och det här har ju dragits åt det här hållet hela tiden till det. Det är liksom varje regering, även alliansregeringen, skruvar ihop PDL så det blir ännu värre. Därför att rikspolitiken är så klåfingrig och antiliberal. Oavsett vem som styrs, att säga, det är ett beklagansätt, men så är det faktiskt. Så man måste på något sätt göra om processen, och därför är ju det här förslaget att ta bort tyska vägen eller att ta bort översiktsplanskedet, det är ju absolut för. Men jag tycker också att man måste på något sätt avlöva makten på... jag kan ta ett exempel, det finns ett nytt område som heter Nytorp. Det tog från idé till färdigt, det började färdigt nu 10 år. Ett år satt fast i att man bråkade om den högsta byggnaden skulle vara 7-8 våningar. Det ägnade sig politik mot ett helt år. Andra politiska tjänstemän ägnade sig åt att kräva att man skulle byta om hela området trots att solkranarna var logiska på visst håll. Alltså, man ägnade sig åt hela tiden, och fasader och allt möjligt. Det är klart det går långsamt. Så att man behöver reformera hela den här förkortade ledtider här på något sätt, och därmed ge makten åt den som äger marknaden som ska bygga på marken. Det är ju liksom äganderätten här som är en avgörande faktor. Det är därför som Norge lyckas med sin bostadspolitik. Den bygger på det privata ägandet och inte på offentlig sektor. Det är en väldigt stor skillnad detta, givetvis. Det vet jag, som jag är med i högerpartiet sedan 78. Det är liksom basen i varför så vissa saker funkar och andra inte. Och Norge är ett bra exempel. Så en kombination av Tyskland, ännu fler reformer på att ta bort ledtider och ja, den norska modellen är helt för också. Det är bara, som sagt, det var ett utmärkt reportage i Aktuellt om hur skillnaden mellan Norge och Sverige sedan kriget för 2 år sedan. Och slutligen vill jag bara säga, då är ett reportage som Aktuellt som för 3 år sedan åkte till Tyskland, som var ju en väl fungerande bostadssektor, och kom in i en butik i Berlin, alltså en butik där man går in och kan hyra bostad. Det fanns hundratals objekt för omedelbar betydning. Och så berättar den här reportern då att ja, i Stockholm tar det 15 år på den tiden att köa sig till en bostad, och då säger den här hyresförmedlaren att 15 år, det var så lång tid att köpa en trabant i Tyskland. Det är hela problemet i svensk bostadspolitik i en enda mening. Min bild är inte att någon är lika nöjd med just de delarna som man kanske kan tro att det mycket funkar bra, men just det här är väl fullt så nöjda med enligt de utvärderingarna. Men det är lite mer intressant. Och problemet är också att subventionerat sparande, nu skulle vi bedriva boendepolitik, men det är ju framförallt medelklassen och högkomsttagare som drar nytta av dem. Det står inte intressant mot dem som skulle vilja ha. Då ska man lägga ett par miljarder på något form så att det sänker hellre skatterna för låginkomsttagare till exempel. Eller så kan det vara alla som står på ett annat sätt. Men jag diskuterar gärna vidare, för det finns inte saker att lära för många. Det är ju helt klart. Ja, men för en kort replik på det så kan man konstatera att för att norska ungdomar mellan 18-35 år så sparar 87%. Det är ganska kul. Norska ungdomar som är hälften så många som svenska ungdomar möter bostadsmarknaden med 42 miljarder i sparat kapital. Svenska ungdomar är 1 miljard. Om det är en finansiell affär att ligga in på bostadsmarknaden.
som är svårt att förstå hur man ska överbrygga den klyftan om man inte bygger upp kapital. Idag har vi en bostadsmarknad där dagens ungdomar är beroende av gamla pengar för att komma in på bostadsmarknaden. Vill vi ha ett sådant samhälle? Så vill vi inte ha ett sådant samhälle utan ska vi möjliggöra för alla att göra sin klassresa, då måste vi ha politik som kompenserar för de här skillnaderna i förutsättningar som finns. Och jag har inte hittat någon utvärdering, Jesper, som visar att den norska kombon utan subventionen på sparande och startlån skulle ha några negativa effekter vare sig för nationalhushåll och Norge eller hushåll. Utan det är tvärtom sannolikt världens bästa bostadspolitik som har bedrivits någonsin. Och när man kommer till Norge, och jag är där varje vecka i stort sett, så kan jag säga att norrmännen är kolossalt stolta över sin bostadspolitik. I Sverige är vi stolta över bostadspolitiken utan att bedriva någon. Så jag förstår inte speciellt inte hur rödgröna laget kan vara så stolta därför att vi har ingen tid att skryta över idag. Kan säga att jag och min kollega Linda som sitter där borta, hej förresten Linda, vi håller på med en studie utav 15 internationella länder som tillhör den västliga sfären. Och vi tittar på olika exempel på social bostadspolitik i länder som antingen har en hyresmarknad som bas eller ägda bostäder som bas. Och jag kan säga så här långt som vi har kommit så är Sverige sämst i världen. Kommer att presenteras i Almedalen. Almedalen händer mer. Det ser vi fram emot.